cold. Run over you. Välkomna till oss. Har ni ett skolprojekt? Ja. På Darth Vader, ja. Hej. Är det bra? Ja, det är bra. Är det projekt, eller? Ja, man måste ställa över bara. Ja, vi såg det. Vi tänkte bara, fan vad häftigt att folk är inte är lika likströmmande. Men det är lite annorlunda. Unga människor har... Det är de som kommer rädda världen, för att de här jävla mossorna och farsorna i andra generationer, de går bara och jobbar och de släpper ut skit. De tänker inte på att deras barnbarn också har en värld att leva i. Eller är grön, liksom. Nej, de tänker bara pengar. Give me fun. Darth Vader. Sköt om er nu. Men fortsätt nu, använd hjärnorna hela tiden. Kämpa! Rösta på Miljöpartiet!